är jag som är Julina. Idag så är det min tur att få önska er en god jul och ett gott nytt år. Och det gör jag tillsammans med David här bakom mig som är producenten bakom dagens lucka, Just Kiss Me. Så David, jag tänkte att vi skulle ta en liten kik i produktionen och se vad vi kan hitta på. Vi tar en del av låten, sista refrängen. Bas. Kick. Sådär, det var en liten inblick i låten Just Kiss Me. Och jag vill bara passa på att tacka för att ni ville ta en kik i studion. Så god jul och gott nytt år!